Tjena. Erik från Team Anticatch här igen. Jo, det har ju nyss varit Black Friday. Och det är ju svårt att inte köpa någonting då. Förra året vart det ganska mycket prylar som finns i ett tidigare klipp. Som jag ska försöka länka till. Om jag lyckas. Den här gången blev det betydligt mindre grejer. Dels så kände jag att jag hade inte plats för mer. Och dels så har jag handlat om en massa andra grejer så jag kände att nej, det får räcka. Men det blev två saker i alla fall. Och de köpte jag faktiskt på plats inne på våran favoritbutik Sporting i Örebro. Den är ju för övrigt sjukligt trevlig, den nya butiken. Riktigt snygg. Det blev ett par grejer till riktigt bra pris också. Så, vad är det då vi har köpt? Eller vad är det jag har köpt? Jag hittade den här. En Superspoke. Head-on Superspoke. Det här är ett topwaterbete. Eller ett ytbete. Som med lite teknik kommer att gå typ zigzag-aktigt. Så här på ytan. Jag har sett en del filmer, bland annat med Robban Johansson som har fiskat med det, vill jag minnas. Sjukt häftiga. Den här är, den väger. Ja, vad sjutton väger den? Bra fråga. Jag kan faktiskt inte svara på vad den väger just nu. Det står ingenting. Nej. Otroligt nog har de inte skrivit vad den väger. Men gissningsvis 15-20 gram någonting. Jag skulle vilja säga att den är lite baitfish-aktig. Ursäkta, lite förkyld. Tre krokar. Salt water resistant. Ja, kanske. Superhooks. Vi öppnar den. Det här ska ju bli riktigt häftigt att testa och fiska gädda med. Nästa år är tänkt. Så ser den ut. Salt Water Super Spook. Väger inte så mycket. Den funkar nog perfekt som downsize-bete. Väldigt glänsande och glittrig. Så ser den ut. Finns lite acylkula. Acylkulor, två stycken i det här. Lite genomskinligt. Ah, den här blir häftig. Om man lyckas få tillgången på den här. Det var extrapriserna. Jag tror jag kostar i vanliga fall 119. Jag tror jag gav 89 eller något sånt där för den. 20% på alla beten i butiken. Ah, den blev cool. Jag har kollat på den förut, men nu kände jag att nej, nu är det dags. Sen fram vid kassan. Så hittade jag de här. Detta är Svart Sonker Spoons and Blades. Fyrpack spinnerbaits. Nej, spinnerblades. Som man skruvar in i gummibetet. Och på så sätt får gummibetet att se ut som ett spinnerbait. Vi gör så här. Vi tar en liten paus så ska jag gå och hämta ett bete. End blades. Och detta det säger jag då till för att göra ett vanligt gummibete till ett spinnerbait. De här kostar
normala fall 105 kronor tror jag det var. 109 kanske. Tillsammans med den här som kostar 119. Så när jag skulle betala så sa han, vi gör ett kompispris på det här. Det är Black Friday. Så att totalt sett så blev det här 130 kronor. Den här blev alltså, jag tror hon gav 30, tog 39 för det här paketet istället för 109 tror jag. Så det här var riktigt bra pris på. Jo, jag tänkte jag skulle visa hur de här funkar. Har vi den här. En standard MacRubber i någon slags konstig makrillfärg. En självlysande variant. Vi öppnar det här. Så. Tar ut ett blade. Blev det en rödsvart. Den här ska alltså kunna skruvas in i betet. I ryggen. Vi testar. Ser. Funkar ju. Kan vara så att man borde ha en tång för att göra det här. Inte så mycket att hålla i, men. Så. Nu har betet fått en. Så. Spinnerblade helt enkelt. Ja, där var den snurrade. Det här var riktigt kullagrade lekanden. Det kan man lugnt säga. Spana in den där. Nej, usch. Det snurrar på bra. Man håller i den. Skitsamma. Det är inte det som är viktigt. Det viktiga är att betet kommer nu att paddla. Att gå så. Det kommer att paddla. Och det kommer att spinna. Vilket kommer att göra ännu mer rörelse i vattnet. Och det kommer att ge lite blänk. Det kommer att ge lite mer rörelse, ljud. De här är riktigt coola. Sen vet man inte vad som händer när gäddan biter på det här. Det kanske är så att fyra hugg så är de här fyra borta sen. Det är inte omöjligt. Men jag tror att det här kan vara en riktigt bra add-on. Ifall det är segt. Coolt. Riktigt coolt. Jag gillar ju såna här lite modifikationsprylar. Jag har ju en låda som jag säkert ska visa någon gång med olika tailar och olika modifieringsprylar. För att göra betena lite annorlunda. Lite lim och lite olika tailar, olika paddlar och så vidare. Det var faktiskt så att det var det som var min Black Friday. Två grejer. Det höll på att bli inga alls. För att jag och min kollega Sergio var på Sporting och gick runt där säkert en timme och kikade på alla härliga saker. Men det höll på att bli så att vi inte fick med oss någonting. Men så hittade jag den där och tänkte att den där har jag gått och kikat på väldigt länge. Head-on-betet. Tänkte jag, varför inte ta tillfället i akt och slå till på den nu när det ändå är 20%. Och att det skulle bli drygt 50%, det hade jag väl kanske inte räknat på. De här vart ju billiga, minst sagt. 10 kronor styck istället för 25. Eller 27. Ja. Det var väl min Black Friday-shopping. Roligare än så blev det inte. Eller, det blev ganska roligt. Men inte speciellt dyrt. Vi säger så. Ciao!